Hej, Erik Malmskjöld heter jag. Och i den här filmen ska vi titta närmare på hur man skapar en gradient, en övertoning mellan två färger i en box. Och vi har vår fina CSS-box här uppe. Och vi ska försöka ta och skapa en gradient på den här. Och det första jag börjar göra det är att uppe här i CSS-fältet så har jag en klassen innan då, som heter CSS3-box. Tar mellanslag där och så skriver jag helt enkelt in ett nytt klassnamn helt enkelt. Jag döper helt enkelt gradient. Här nere då i min CSS-ruta så jag kollapsar lite grann utav de olika delarna och skapar en ny CSS-regel här nere som just heter gradient. Och det första jag ska göra det är att skapa helt enkelt en fallback, en färg som på något sätt blir den färgen som visas upp om nu inte utan någon anledning webbläsaren klarar av att processa då den här funktionen. Jag skriver in background color red. Ja, det blir den röd. Och det jag vill ha då det är en övertoning som går från röd till grön. Och det jag börjar med då är helt enkelt att skriva in background, men den här gången inte color utan image. Cool. Och sen frågar man då, okej, hur vill jag att min övergång ska vara? Jo, vi vill att den ska vara linjär. Så den går från en färg till en annan. Sätter ut två stycken parenteser. Och det jag skriver sen då det är vartifrån och vart ska den här gradienten gå. Vi kommer ändra lite grann den här sen för att visa er. Så vi vill att den ska vara röd längst ner och sen ska vi vilja att den ska vara grön längst upp sen. Så. Det jag har skrivit här nu då flexar vi lite grann till här. Först då background color red om då den inte skulle falla igenom. Och sen så själva gradienten. Background image, linjär. Ja, linjär gradient. Från nere till topp helt enkelt. Och då är det första färgen man skriver ut är den färgen längst ner. Och sen så green är helt enkelt då den som är längst upp. Men man kan då flexa med den här. Istället för att skriva topp så kan vi skriva right. Då får vi linjär gradient som går från höger till vänster. Och samma då om vi byter på den här left. Eller bottom. Du kan också få det. Så vi kan helt enkelt skriva in hur den här gradienten helt enkelt ska skrivas ut. Och självklart kan man då jobba med olika färger och även då skriva in hexankod här till exempel att vi vill ha från grå till en mörkare grå till exempel. Så här kan man laborera. Sen så är det så att gradient och har de här linjära bakgrunderna är ett ganska så ny funktion. Så det kan alltid vara skönt att se till att man har säkrat den här funktionen. Och det gör de med en så kallad vendor prefixes. Jag förklarar det här för webbläsaren som kommer att det kan vara så att det finns en äldre webbläsare. Då ska vi helt enkelt in WebKit först. Och sen så linear gradient. Yes, lycka till nu.